Hörrni och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till ett helt nytt avsnitt här på Alex Gaming. Och idag så ska vi faktiskt köra lite mer LSP därför. Och vi har ny polisbil. Det här är en gratis polisbil så vi har inte betalat pengar för den här. Så det kanske är lite mindre kvalitet, men det är väldigt bra bil för att vara helt gratis. Den här får ni av, jag tror han heter Spingis eller någonting. Någonting sånt. Heter han, och han gör såna här gratisbilar som du bara kan ladda ner. Jag kommer länka hans Discord ner i beskrivningen om ni vill gå in och checka ut de här, eller checka in mig själv. Han har också massa andra bilar, till exempel som Volkswagen Tiguan och civil BMWs och riktigt bra bilar helt enkelt. Så i dagens avsnitt så kommer vi köra med den här bilen. Vi kör med EH Moddings polisuniformer. Och vi ska köra med Glocken, polisens nya tjänstevapen. Men glöm inte att likea och prenumerera, så hoppar vi rakt in i dagen, eller kvällen. Okej, vi har fått larm om en skottlossning tydligen. Det ska vara en helt störd människa tydligen. Som ska ha rymt från psyket och ha fått tag på ett vapen och börja skjuta på folk. Det ska vara här nere på stranden bara tydligen. Vi är två i bilen. Jag tänker att vi har redan kallat på kollegor, men de hinner inte komma i tid. Så vi tar de här nu. De ska vara här framme någonstans. Det ligger en kropp där tror jag. Okej, vi hoppar i bilen. Okej, vi ska se. Vi gömmer oss bakom bilen. Vi ska se om vi kan få hit någon mer kollega. Jag ser inte riktigt vart han ska kunna vara. Jag tänker att vi kan dra här bakom trädet av någon skydd. Vi ska se om det är... Där nere är någon på stranden, okej. Har vi kollegan här? Ja, men perfekt. Okej. Vi behöver kalla hit... Vi kan inte kalla hit ambulanser. Eller vi gör fan det, ambulanserna, hon går där nere bara. Det är viktigare att vi kallar hit ambulanser, så skyddar vi från hon där nere. Hon verkar bara gå ut där. Vi behöver jag tänker, okej, hon börjar komma hit tror jag. Ja, okej. Fan också. Snälla kom hit, för vi jag tänker att det är högre prioritet att vi kallar på ambulans. Hon går där. Okej, de här verkar ta hand om det. Vi har poliser på plats också. Så jag tänker att vi drar ner dit och jag och kollegan drar ner och försöker se vad som pågår egentligen. Jag funderar på om vi bara ska ramma hon. För det är lite osäkert att bara åka dit. Men jag tänker att vi åker ner och stannar på Asson. Hon ska gå där nere. Okej, kan vi köra ner det? Oj. Ja, det tror jag är lugnt. Okej. Okej, jag tänker att det här är lämpligt avstånd. Okej, upp med händerna. Stanna. Okej. Lever hon eller? Är hon nere? Ja, hon verkar nere. Ta kollegan vapnet eller? Ja, vi tar vapnet. Kollegan sikta. Ja, okej. Okej, hon avled. Eller det vet vi inte riktigt än, men okej, vi har ambulanser här redan. Okej, min kung. Vi har många ambulanser nu. Vi har en till patrull också. Okej, vi ska se om man kan få liv i hon här. Hon avled här, så vi får kalla på en coroner unit. Eller ambulansen kanske tar hon. Jag är osäker. Vi kallar på en coroner unit, så har vi gjort vårt på platsen. Det går en lös hund där också. Men jag tänker att vi tar och rullar vidare och kör en code 4 på det här. Okej, vi har fått larm om en pågående, eller inte pågående, vi har fått larm om en stulen polisbil. Kan vi köra upp här? Åh, fronten. Ja, det vi får göra så där. Vi ska ha en polishelikopter och en patrull på det redan. Så de behöver backup.
Den här är väldigt snabb faktiskt. Väldigt bra i kurven också. Oj, nu känner jag att vi kör lite för galet alltså. Det ska vara här. Vi har en kollega som kommer här. Okej, vi väntar på han. Sådär. Okej, han ska vara här framför oss. Vi har kollegor. Så det här ska inte vara något problem. Vi får försöka stanna han efter vår förmåga. Undrar om vi ska köra lite first person. Okej, det ska vi inte. Det verkar vara något fel på interiören. För jag har ju laddat ner en sån där mod som gör att blåljusen är starkare. Aj, kör. Oj, okej, en polis är nere. Okej, så nu har vi bara två. Okej. Det verkar vara en... Vad heter den där? Amarok? Nej, okej, han kör på ett djur. Åker du för eller? Han kör på ett djur också. Kan vi lägga till det i arrestrapporten? Okej, bra där kollegan. Vår kollega försöker ramma han. Okej, åker du bakom oss eller så tar vi täten nu och försöker få stoppa han. Okej, vart drar du nu kompis? Han verkar också köra med blåljusen. Jag funderar på om vi ska köra... Försöka köra framför han så har vi en kollega bakom. Stanna här nu. Aj, okej, det var inte rätt val. Okej, så då vet vi att han kommer inte stanna för oss. Jag funderar på om vi ska inkalla spikmatta. Tänk att vi håller lite avstånd här så... vi kallar på en spikmatta, se om de kan få upp den. Vi ska se om man kan se den. Okej, han verkar smälla däcken. Flytta på dig. Han vägrar stanna. Okej. Ut ur bilen. Ut ur bilen för helvete. Stanna. Men de där såna där folk alltså. In i bilen kollegan. Kom igen. Okej, vi bränner på. Vi har dock fyra. Nej, just det. En av dem är ju... Okej, han verkar stanna nu. Ut i bilen, för fan. Ner på marken. Ner på marken, för i helvete. Okej. Ja, men sådär. Lugnt. Nice, hörni. Okej. Vi fick in han hyfsat lugnt ändå. Han körde på ett djur, vårdslöshet i trafik och lite andra saker. Jag tänker att vi tar han till sidan av vägen. Ska han kollegan söka igenom han också. Vi ska se om kollegan kan söka igenom han så kan vi gå och ta hand om bilen helt enkelt. Ska se. Okej, det verkar inte. Jo, nu. Perfekt. Så det är någon, det är tydligen en kollega som har, eller någon sheriff, deputy någonting, inte riktigt 100% säker vad det betyder på svenska, men de ska tydligen behöva backup till ett bråk, så de ska vara här runt hörnet. Vi drar K3 på det för jag vet inte riktigt hur. Okej, så det är så här typ FBI. Ska vi spärra av här kanske? Okej, jag verkar inte riktigt... just det, den här är ju lite buggad kommer jag på nu. Vi kanske ska... Sitta han här i eller nej? Okej. Är det inne på tomten eller? Har vi med oss... just det, kollegan. Har vi med oss han? Alltså, är det här inne eller? Jag har fått... Det kanske är falskt alarm, men jag är inte riktigt säker. Kan det vara bakom... jag tror inte det alltså. Nej, är vår kollega saknad eller? Ja, han verkar inte vara här. Han verkar inte vara här. Ska vi ta och söka igenom andra här? Se om det är någon här då. Det verkar inte vara någon här. Vi får... call it into dispatch att han inte verkar vara här och så får de ta det vidare därifrån.
Så får vi återgå till patrullering. Okej, vi har ska fått larm om att det är en person i området som går runt med en pistol. Utan att ha det dolt eller någonting sånt. Så vi ska försöka leta av området och se om... Okej, han har en blå t-shirt på sig. Okej, är det han där eller? Ja, det är han där. Stanna där. Nej, inte in i bilen. Nej, men du, vad tänkte du att du skulle göra där då? Upp med händerna, upp med händerna. Nej, okej, vad fan. Taser. Ner på marken. Ligg stilla, ner på marken. Okej. Ner, ja, bra, ner på marken för fan. Ja, perfekt. Okej, men det där löste vi smidigt alltså. Där hade kunnat gått mycket, mycket värre. Jag vet inte riktigt vad han gjorde här med en pistol. Men okej, han verkar vara påverkad av någon slags narkotika. Jag tänker att det får vi testa in på stationen, för vi kan inte testa han på droger här nu i bilen så här. Men vi kan ta och söka igenom han och se så att han inte har något olag på sig innan vi sätter in han i bilen. Okej, han har en dagger, det är en kniv tror jag att det är. Jag är inte 100, men jag är 80% säker på att det är en kniv. Vi sätter han i baksätet. Sådär. Ska vi se om han kan sätta sig tillbaka. Han verkar vara påverkad. Vi verkar se att han är påverkad av någonting. Så vi tar in han här till stationen nu. Och gör ett narkotikatest. Och... lägger han i häkt. Okej, vi ska gå in här och ta ett narkotikatest på han. Och sen ska vi sätta han i häktet. Ska vi se. Ett narkotikatest här. Se vad den är påverkad av. Och sen lägger vi han i häktet. Ska vi se. Han verkar vara påverkad på ecstasy och kokain. Så vi tar han här och sätter in han här och låser. Vi hade sökt igenom han så att allt är klart. Så det var ju riktigt, riktigt nice och bra, hörni. Men hörni, jag hoppas att ni gillade den här videon. Glöm nu inte att prenumerera och likea. Jag uppskattar det mycket mer än vad ni tror, hörni. Och för att jag gör de här daily uploadsen. Och skriv i kommentarerna vad ni tycker om den här bilen. Den är riktigt nice för att vara en gratis bil, tycker jag i alla fall jag. Så får vi höras i nästa video. Hoppas ni har en bra dag. Hej då!